Dags för lite skön brynt smörglass. Vi kör igång med lite vispning av ägg och socker. Kokar upp så ska jag bryna smöret. Alltid när man kör med glass just i packojätten så gäller det också att ha lite lägre sockerhalt. Nu börjar vi närma oss. Jag häller upp det direkt i den här bunken för att stanna själva processen av bryningen. Gyllenbrunt härligt. Ja, ja, eller hur? Jag står svalna lite medan jag blandar ihop själva glassmeten. Så sjuder jag upp själva smeten till strax över 82 grader för att få den här krämiga glassen. Och mixerstav, brynt smör. En liten klassisk nypa salt. Fyll upp den halvvägs, så sätter vi in den i frysen. Fryst glassmet, dags att köra av. Så. Och kör. Glassen är klar. Kör den här glassen till karamelliserade äpplen, färska hallon. Det som är godast just när du serverar den helt enkelt. Kolla in mer om smör på Arlas hemsida.